Christer Fuchsborg, presstalesman, Region Väst, polisen. Har ni gripit den här kvinnan nu som ni har letat efter under dagen? Ja, vi har varit och hämtat in den här kvinnan, ja, det stämmer. Hur gick gripandet till? Man vill inte kommentera var man har varit och hämtat henne där, utan det jag vet och det som jag har lagt ut på vår hemsida, det är att hon är kört till polisstationen och man har inlett de första förhöret med kvinnan i fråga där. Kan du kommentera någonting mer om hur det gick till? Jag tänker, gick det lugnt till och så vidare? Ja, jag har inga indikationer på något annat, så att, det har jag inte. Har ni fått någon mer klarhet i vad som orsakade det här bråket? Nej, det är väl det som det har ju precis påbörjats ett förhör med kvinnan där, så vi får väl ge det en stund så får vi se om vad hon har att säga i sak. Kan du förklara lite kort vad det som har hänt här i Åmål? Vi får in ett larm här klockan 19.05 under gårdagskvällen. Och då operatörerna hör hur det är ett bråk i en lägenhet. Det är en man som ringer och säger att det bråkas mellan honom och en kvinna som befinner sig i bostaden. När vi kommer till platsen så är han ensam kvar. Han är allvarligt skadad. Jag vill inte gå in i detalj hur han har skadats med tanke på att vi har en person som är anhållen i sin frånvaro. Men han är allvarligt skadad och förs iväg med ambulans. Tyvärr då så avlider han senare under kvällen av sina skador. Vi har spärrat av den här platsen. Tekniker är på plats nu på förmiddagen här och ska göra en undersökning. Och sen så söker vi då efter den här kvinnan då, som inte fanns kvar. Alltså det är ju en brott i relation. Alltså de har ju ett förhållande, de här två personerna. Och av någon anledning under gårdagskvällen så var det väl någonting som gjorde att det uppstod någon form av bråk. Och tyvärr då så avlider han av sina skador efter detta.